Okej, bitcha, det regnar till dig. Bitcha, han är bäst. Bitcha, han är bäst. Det är han vi älskar mest. Det är han vi älskar mest. Han får oss att träna hårt. Han får oss att träna hårt. Han ger oss väldigt vårt. Med Joel som var sidekick. Förändras vår teknik. Vi älskar dig, Pitcher. Speciellt när du och Omar är i strid. Denna ramsa är ett påhitt. För att slippa RIP. No homo. Yes homo.